Plan 4. Blå 2. Entrévåning. Entrance. Jag använder porttelefonen. Ja, men du kan gå in här så kan jag dra mig. Det kan jag får till korgen kanske, så om du kan gå ut en sekund. Ja, just det. Det är lite ombyggt att ha här. Ja, det är så fint. Ja, de har ljus idag här. Rör man dem så stannar hissen. Ja, okej. Okay. Vi provar den då. Nu kan du trycka då. Jo då. Plan 4. Entréplan.